Det här är Gila Parkens videotips med Niklas Eriksson. När man ska börja köra på boxar så börja köra rakt fram liksom. Försök inte köra sidlänges på dem utan stå axelbrett, kolla i slutet på boxen och ut med armarna för att få en bättre balans. När du känner dig säker på att köra rakt fram på boxen och du vill kliva upp till nästa nivå så prova att åka upp rakt och vrida till i slutet. Det tredje steget är att komma och bromsa upp för kicken. Ja, och sista steget är att skippa och bromsa upp på kicken utan du bara vrider till skidorna direkt och kör sidlänges när du landar på boxen. Grattis, nu har du lärt dig att raila.